Hallå, hallå! Och idag ska jag spela lite sånt här. Mitt nya spel, Hitman Absolution heter det. Och jag ska vara typ någon sorts ond kock. Fast inte en sån kock, en kock. Okej, nu jävlar alltså. Tänk. Ah, he's still here somewhere. Bullshit! Killed. Ondskefulla. Jag har en sån, en köttyxa, en sån och en revolver. Jag ska använda köttyxan mest. Okej. Fuck you! Sådär. Okej, det verkar som att jag ska någonstans dit. Jag vet inte om han kastar den här yxan. Ja, metal pipe, det är också cool. Så kör vi väl på den lilla bajskorven. Ah, rätt åt honom. Rätt åt honom också. Throwing knife. Och vänta lite. Headshot, vänta. Ja, då var vi här igen då. Och då så tar jag väl där bögarna med den här kniven. Och så tar jag den där killen med den här. Hallå, hallå. No way to cut it. Det där gick inte sönder alltså. Där fick han. En smäll på ballen. Vad hamnar den någonstans? Fail. Inte fail. Så det inte. Åh. Vad ser ni om er då? Sådär. Jag försöker använda kniven så mycket som möjligt bara för att det ser mer ut som en ond kock då. Men jag har ju kört innan. Så, jag vill hit då. Hide i close web. Om man gör där. Är jag öppen? Nej, inte battle. Ska jag skjuta på henne eller? Nej. Okej,
Det där var det sista. Jag dödade. Gjorde han renare direkt. Sitter det så här. Alltså shit, hur svårt ska det här vara?